Hej vänner, välkomna till mitt premiärvideoinlägg på Överlevnadsguiden. Det är en av årets nyheter, så är det att det kommer bli lite videoinlägg då och då, kanske en gång i veckan ungefär. Och så här första gången så skulle jag vilja prata om någonting som man kan se lite överallt nu, inte minst på sociala medier. Och det är allt eller inget tänket. Att många gånger när det handlar om till exempel kost, hälsa, träning, miljömedvetenhet, så får man en känsla av att om man inte gör rubbet, om man inte tar det till 100%, det är jättestrikt med sin diet eller tränar crossfit eller något liknande 5 dagar i veckan eller byter ut alla kemikalier och hudvårdsprodukter och makeup och allting sånt i hemmet till ekologiska varianter. Om man inte gör allt så är det inte lönt att göra något. Och det tycker jag är jättesynd. För att vill man vara fanatiker, och nu menar jag inget illa med det, utan jag menar bara vill man ta det hela vägen och göra det fullt ut, så är det helt okej om man trivs i det läget. Men för de flesta av oss så tror jag att det är ett ganska jobbigt läge att befinna sig. Det innebär väldigt stora omställningar i livet och mycket jobb helt enkelt. Och det är kanske inte någonting som de flesta vill välja. Och har man då känslan av att man måste dit, om jag inte går hela vägen så är det inte lönt, så blir det ofta att man inte gör någonting. Och det är jättesynd och helt onödigt. För både när det gäller maten, hälsan, alltså motion, när det gäller allting ekologiskt, miljömedvetenhet, precis allting, alla förändringar till det bättre är bra. Så även om jag bara byter ut min giftiga gurka i matbutiken till en ekologisk gurka, så är det en vinst. Om jag byter ut en enda rengöringsprodukt hemma mot någonting som är snällare, så är det en vinst. Om jag börjar cykla till jobbet en dag i veckan istället för att åka bil, så är det en vinst. Alltså alla de här små stegen är jättebra och inte alls i onödan. Det finns inte en enda positiv förändring som någonsin är i onödan. Även om inte man tar det jättelångt, om man tar det hela vägen eller ens halva vägen, utan bara en liten förändring, så gör man skillnad för sig själv, för sin egen hälsa, för miljön. Man ger en liten fingervisning i ekonomin till producenterna, vad som är aktuellt, vad som är efterfrågat, till djurhållning, till allt. Varje liten del räknas. Och det är där vi borde ha vårt fokus, istället för att säga men jag är strikt vegan, eller jag tränar crossfit 5 dagar i veckan, eller jag har bara ekologiska produkter hemma. Jättebra om det funkar för dig. Men för alla de som känner att så strikt kan jag inte leva, så är det okej att bara ta ett litet steg. För varje litet steg räknas. Och det fina är att börjar man ta de små stegen, så länge de går i rätt riktning, så blir det sen lättare att lägga till ett till och ett till längre fram när man har vant sig, när man tycker att det känns bekvämt. Och det är det som är det fina, att när man gör så små förändringar att inte det gör uppror inom en och att det känns jobbigt, så kan man också hålla dem. Man kan fortsätta år ut och år in, det blir en livsstil, utan att det känns som att man gör våld på sig själv eller sin existens. Så det är dagens tips. Gör det i din egen takt. Alla små förändringar räknas. Tack ska du ha för att du tittade. Vi ses en annan gång. Hej!